så det här ska gå. All right, Skullcap, du är snabbare än oss. Men nu ska vi se hur bra pilot du egentligen är. Jag tror vår vän kommer tillbaka för att leka lite mer. Får se vad han tycker om kurragömma. Vi heller. Helikoptern har värmesökande robotar. Ja, men då tycker jag vi ger honom lite värme att söka efter. Jag tycker jag såg en del oljefat där borta. Ta dem och töm ut oljan på marken. Tänd oljan med lyspistolen när han skjuter roboten. Aj, aj, kapten. Er i väg, jag har nog med svin! Åh, äntligen Paris! Åh, Paris, fyllt av romans! Eller hur, James? James? Ja, han tycker nog att allt här är romantiskt. Jag gillar verkligen de här expressionisterna. Gör du? Oui, de är så, hur ska jag säga, expressiva. Vi kanske kan tala mer om målning på en båttur. Ut med essayn? Ja visst, James, så gärna. Kom James, vi har massor att göra. Achillesraketen behöver en ram för att skjutas upp. Och den måste vi ta reda på. Jag ser katedraler och skyskrapor, men ingen ramp någonstans. Vad är det för ramp som ni letar efter? Det är torn av stålbalkar. Jag ser inget sånt här. James, vi borde leta reda på rampen. Marcy och jag har lite annat att leta efter ikväll. Och så en annan sak. Middag med den här Marcy. Det är något skumt. Kan inte riktigt sätta fingret på vad. Varför inte sätta fingret på knuten? Okej, så där. Jag håller med Tracy, James. Men om du verkligen vill träffa den här Marcy så har jag några smarta grejer som kan komma till hjälp om hon försöker något skumtrick. En oskyldig glimpa franskt bröd som förvandlas till ett svärd. Lite väl skarp för min smak. Vad har du mer? Den här basken är faktiskt en landmina. Den aktiveras genom att man rycker bort knappen. Wow, det där är vad jag kallar hattrick. Någonting mer? Ja, de här. Din sänder ut en signal och min kan spåra den. Bra, det var praktiskt. Och den här knappen då? Jag glömde att nämna acetylentändaren. Man kan tidsinställa den också. Ja, den borde ju vara användbar om middagen har kallnat. James, gå inte. Vill du vara snäll att sluta pjoska med mig? Vi ses utanför operan vid midnatt. Oh, Marcy, du är så vacker. Ah, merci, James. Pardon, monsieur, vad kan jag göra för er? Lämna oss i fred, tack. Comme de notre docteur d'Orange.
Inte ett dugg. Jag har aldrig fått så dåligt med dryckspengar. Vad gäller Bond, det får vi inte ta några chanser. Nu, James, vad vill du tala om? Jag undrar vem du egentligen är. I morse misstog du en impressionistmålning för en expressionistisk. Ingen konstkännare skulle göra ett sånt misstag. Men jag trodde att... Och den där skissen av mig är i tusch, men allt du hade var blyert. Du måste ha haft med den för att identifiera mig med. Säg mig, Marcy, vad är det du är ute efter? Det spelar ingen roll, unge Bond. Inom några minuter ska ingen kunna identifiera er. Ursäkta, har ni något mot halsbränna? Du kan inte bort en, monsieur. Det där var bara för rätten. Och nu desserten. Det blir vattendränkt svin. Där blev vi av med dem i ett kick. Vi fransmän kallar det savatt. Slåss med fötter. Pappa lärde mig. Får jag gissa att din pappa är vid franska polisen? Oui, jag försöker hjälpa honom hitta bomben. Märkligt sammanträffande. Vi letar också efter den. Jag vet. Pappa hörde det av en man, Mr. Mitchell, i morse. Det var därför jag var ombord på svävaren. Där är de, på andra sidan. Jag känner inte bara till gatorna i Paris, men också avloppstunnlarna. Vem är den här uppe i range? Ett vetenskapligt geni, fullkomligt galen. Han vill att skum ska regera hela världen. Åh, att stoppa honom är drömmen för en hemlig agent. Jag tänkte att om jag hjälper pappa att lösa det här fallet... Åh nej! De är borta! Åh, James, jag är så ledsen. Vilken spion jag har blivit. Jag kanske hellre borde guida turister i Eiffeltornet. Du sa det, Eiffeltornet, den perfekta rampen för bomben. Marcy, tror du att du kan hitta dit? Men visst, följ mig. Midnatt och inget spår av James. Bäst att hitta en gendarm. Men vad ska vi göra med den? Ta en snut istället. Jag förklarar senare. Utan skallkraftplanritningar. Jag har laddat bomben själv. Han är verkligen galen. Han till och med pratar med sig själv. Jag ska resa raketen i Eiffeltornet och skjuta den mot Moskva. Frankrike kommer att få skulden och perestrojkan går upp i ett moln av atomgaser. Låt oss gå. Vi har sett nog. Vi har sett för mycket. Se vad jag har här. Unge Bond igen. Ursäkta, jag har så svårt att skiljas från er. Alltid med en vitsig replik, Bond. Skullcap, kedja fast om i bomben. Vi får se hur roliga Moskva finner er. Om de finner något alls. Hej, varför ej? Jag sätter klockan på Moskva-tid, min vän. Så du ska veta vad klockan är slagen? Var lugn. Just nu hjälper IQ-polisen att spåra oss. Förstår ni? Spårningssändare! Spårning! Åh, IQ, de förstår inte. Finns det ingen som minns något franskt ord? Jag tror att ordet för tjuv är volör. Så vi är ute efter volör. Vi följer den där. Ni arresterar voleur, okej? Arre? Voleur? Vous? Rätt, min vän. Jag menar, oui. Ser ni? De förstår. Va? Nej, vad gör ni? Jag får gratulera, Gordon. Vi har visst erkänt att vi är klocktjuvar. Det är klart. 60 sekunder till start. 59, 58. Ja, det är fint! Nej! 36, 35. James, gör någonting. Ja då, om två sekunder.
kopplar bort styrsystemet, hoppas jag. Den här hissen är för långsam. Vi hinner aldrig ut i tid. Lugn, Marcy. Vi hinner. Ska ni neråt, miss? Bomben går inte mot Moskva! Min vackra bomb går rakt ut i rymden! All right, Derange, vi... Nej, för sent! Unge Bond, du har lurat mig ännu en gång! Men vi ses igen, och nästa gång ska du få betala för din fräckhet! Vad mycket smörja du går på TV! Ja, det här var ett riktigt äventyr, eller hur? Det tror jag nog. Jag släpper lös era vänner tout de suite, monsieur Bond. Men innan dess så vill jag säga au revoir och tacka er. James, vi... James, är du okej? Och stackars han, vår arrestering tycks verkligen ha skakat honom. Oss emellan tycker han verkar mindre skakad än rörd. All right, kom igen nu, håll takten, vi är nästan där. Ah, Mr. Bond, ni ser inte trött ut alls. Jag känner mig som om jag just har börjat, Mr. Mitchell. Mr. Bond, ett ögonblick. Jag vill bara säga att nu när bombhotet är över så får ni fara till Paris. Underbart, sir. Och jag hoppas att jag kan lita på att ni sköter er, Mr. Bond. Försök att lära lite om konst och gå upp i Eiffeltornet. Bara jag orkar, sir. Jag känner mig allt lite bombad.